Flera ungdomar åker runt på sina skridskokälkar. Tjena, jag heter Mille och jag är 12 år och jag spelar kälkhockey. Det bästa med kälkhockey är att man får röra sig mycket fram och tillbaka och teka. Mille tekar mot en mycket äldre. Åker snabbt förbi. Det som lockade mig att spela para ishockey var att det såg kul ut och jag ville testa. Och så har det lett mig hit. Första träningen jag spelade, det var nervöst. Jag var inte så bra och det var svårt. Para ishockey har betytt mycket för mig. Dels för jag har fått nya kompisar och blivit bättre. Mitt bästa idrottsminne var när jag gjorde mitt första mål. Fick en passning i mitten i slottet och så sköt jag upp den i krysset. Mille ler stolt åt minnet. Texten Parami i stora bokstäver snurrar in i bilden. Detta var en film av Parasport Sverige.